Hej Lotta! Jag skulle tänkte att du missar det här tillfället att se reaktionen på mina barn när de får de här sakerna. Så att vi är nere i stugan nu och nu får du alldeles strax se deras reaktioner. Hej barn! Ska ni komma och titta vad som finns i de här påsarna? Tack så hemskt mycket. Nu kan vi dricka kaffe i fred, ha en härlig mysig kväll. De kommer säkert sova gott hela natten. Och imorgon kan vi ta en lång promenad och barnen kan leka med leksakerna. Tack så mycket. Tack så mycket Lotta. Hej då.